Stockholms förorter fanns några musikbesatta killar som lyfte skrot, gillade doo-wop och gamla jänkare och drack hellre mjölk än Jack Daniels. Vi befinner oss i Sverige i slutet på 70-talet. Det var lågkonjunktur i landet. Kronprinsessan Victoria föddes, Elvis Presley går ur tiden och Forbes vinner Melodifestivalen med låten Beatles. Vi lyssnar framförallt på punk, hårdrock och diskomusik. Listorna toppades av band som Baccarat och Boney M. Men även dansbandsmusiken var populär. Men då helt plötsligt så hände det något. Man slog på radion. 50-talsmusik. Det var helt chockerande därför att de lät som ingen annan hade låtit i Sverige överhuvudtaget tidigare. Det var något helt nytt. Trots att det var en urgammal musikform, ett sätt att göra musik, så var det helt unikt. Att sjunga a cappella och att sjunga med stämmer, det hade ingen gjort i min värld i alla fall tidigare. Så jag blev helt lamslagen och chockad och överförtjust. Man fyllde ett enormt behov. Alltså enkel musik som man blev glad av existerade inte, och där kom boppers. Experterna var ense. Boppers versioner på dessa gamla klassiker var så bra att de lät bättre än originalen. Och de hade ju förmågan att kunna sjunga stämsång på ett sätt som inga andra kunde. Känslan när jag hörde boppers första gången var ju en nostalgi-kick för mig. För att jag är ju uppväxt när de här Jay and the Americans och Dion and the Belmonts slog igenom det. Who put the bump in the bump, bump och så vidare. Så det blev väldigt mycket sån här revival. Wow, nu kommer ett sånt band och får ett nytt sound och når en ny ung publik. Man gjorde en nya arv på gamla klassiker och det var ju doo-wop-musiken. Jag gick igång som tusan på det. Men hur kom det sig då att dessa grabbar började med doo-wop? Allting började i några förorter runt Stockholm på 70-talet. Matte Lagervall och bröderna Ingmar och Ville Wallén växte upp i Hässelby. Peter Jesewski i Hagsätra och Lasse Westerberg i Rinkeby. Det började ganska tidigt, musikintresset faktiskt. Pappa var ju trummis, han hade ju ett eget band som hette Ville Wallén Show. Och de var någon trio då. Jag har fått berättat att min scendebut, den var väldigt tidig. Jag var 2,5 år. Och då sjöng jag Tutti Frutti, sjöng jag. Det var framförallt sång från mamma och pappa och vi hade ett piano hemma jag klinkade på. Men det var ingen rock'n'roll alltså. Men sen fick jag när jag var 8 år en singelskiva och den fick jag av min kusin Agneta. Det var en Beatles-skiva och därmed så tog rocken tag i mitt liv och jag var helt fast. Hepstars on Stage var liksom min första LP som jag köpte när jag var nyinflyttad i Hässelby. Jag var 8 år. Född på 50-talet. Spelat gitarr sedan jag var 12 år och sådär. Med Ingmar och Peter här. Livet är stenkul alltså. Hej, det är jag som är Peter, The Big Bopper. Jag är också Stockholmskille. Jag skulle egentligen bli låsmed från början, men rocken, det är livet. Hej, jag heter Lasse och född i Stockholm. Började lira lite gitarr när jag var 10 bast. Visste ni att han inte? Kom från Hässelby och
Ja, det är skönt alltså. Det här är livet. Jag heter Ingmar. Den här låten ni hörde nyss, den heter Pretty Woman. Jag är från Hässelby. Spelar gitarr, kompgitarr. Och uppträdde på Nalen första gången 1957. Ja. När Peter och jag började lira ihop, det var ju för sig hyfsat tidigt sådär, men då kanske vi var 13 någonting, 12-13. Och sen så var det ju så att våra föräldrar hade ju sommarstuga ute på Krägga. Vi bodde grannar, det var ett hus emellan bara. Och här nere satt vi igen på stranden och spelade gitarr och sjöng stämsång och hade jättemysigt. Drack mellanöl, rökte, fiskade, mäckade med moppar. Bara hade kul. Och vi var ett jätteroligt gäng där ute. Vi var liksom 40 ungdomar någonting, Krägga-gänget. Hela uppväxten var ju... Det var ju musik och lira och så här. Och vi hade ju liksom ingen så här musikutbildning eller något sånt där. Utan det här var ju bara... Vi har ju alltid jobbat med gehör och liksom gått den vägen. Boppers nuvarande trummis Kenneth Björnlund och kompisen Jörgen Anderstig hade ett band som hette Black Eye, som Peter kom med i. Och de anmälde sig till Barnens dags talangtävling på Farsta torg, där de vann. Och gick sen vidare till riksfinal på Södra Teatern i Stockholm. Sen gick åren fort och 1973 kom Ingmar och Matte med i det bandet som då bytte namn till Anaconda. Och då var det hårdrock som gällde. Vi gjorde ett gig utanför stan och det var nere i Finspång på Folkets hus. Kommer ihåg det, vilken känsla det var liksom att åka på turné. Kenneth och Jörgen tillsammans med Peter började sen skriva lite tyngre låtar. Och bandet bytte nu namn till Tungt sjukhus. Och nu var det väldigt tung musik. Det uppmärksammades även av Tåström som sjöng om dem på en platta. Matte och Ingmar ville prova annat och hoppade av bandet. Tungt sjukhus på Rågsvedsgården. Peter började sen spela mer och mer med Ingmar och Matte istället. Och då var det 50-tal som gällde. Och började höra massa dop och liksom massa rock'n'roll och grejer. Och det var folk som hade jävligt schyssta såna här stereo 8 band liksom så man hörde massa bra musik och så här, fan det där är ju kul alltså, det är ju mycket stämsång och det är mycket japp och Matte, Ingmar och jag, vi satt ju mycket med våra akustiska gitarrer och lira, gärna vid någon lägereld och sådär, och det var där, vill jag minnas, som vi började hitta det där med stämsång och doo-wop. Doo-wop uppstod i slutet av 40-talet. Från början var stilen en helt svart musik, men under 50-talet blev den mer integrerad. Man brukar säga att doo-wop är rockens tredje ben. Typiskt doo-wop som Elvis Presley använde sin kör The Jordanaires i Don't Be Cruel. Man använde killar som sjunger basstämma och andra stämmor istället för att ha blås och stråk och andra grejer. Ordet doo-wop tror jag kommer just ifrån att det var någon sån här nonsensgrej för boom. Någon baskille som körde och sen så var det någon solosångare som körde. Jag tror att man döpte det där för att det var någon slags nonsensfraser egentligen och då kallar de det för doo-wop. Doo-wop, wop, wop. Alla vill se the past. Musikstilen kommer ur blues och gospel med en stark förankring i rhythm and blues. Ämnet är nästan alltid kärlek, tragedi och ära. Termen doo-wop myntades av diskjockeyn Gus Gossert på 50-talet och musikstilen fick gehör hos många svenska artister. Musikform som, jag växte ju nästan upp med den, fast det är klart, det var ju mest Elvis och Cliff för min del, men doo-wop fanns ju hela tiden. Och då trodde man att det var en viss stil, och det var det ju, men det var ju så att
De spelade inte instrument så mycket. Och då körade de bakom den som hade leadsången. Doo-wop är ju för mig och för alla andra tror jag som är född när jag är född och som började musik, så betyder det faktiskt rätt mycket. Svart musik från början och sättet de sjöng och harmonierna som de körde tyckte jag var häftigt. Platters till exempel, Only You var ju en sån jättestor låt. Grupper som sång kom den första gången, den vita gruppen som jag upptäckte då under Doo-wop-epoken var egentligen Dion och Belmonts som jag tyckte var riktigt, riktigt bra. Utan Doo-wop för tusan om det hade funnits någon modern rockmusik eller popmusik. Jag är osäker på det. Så pass viktigt tycker jag nu. Matte och Peter var sålda på 50-talet och övertygade även till slut Ingmar att det var detta de ville. Även om Ingmar var lite tveksam i början. Nej, jag lyssnade ju på mycket annat liksom, och det var framförallt så var det ju soulmusiken som jag växte upp med. Mamma, hon lirade nästan bara soulmusik och doo-wop-musik liksom. Jag fattade inte i början, men sen upptäckte jag, det gick ju upp ett Liljeholmens för mig, att det här var ju, ja, det var ju helt otroligt. Då torskade man ju dit liksom, för det fanns ju hur mycket säckar som helst och gräva i och få fram sånt där material. Så att sen dess har det varit det. De lirade på lite olika ställen, men det gick trögt med att tjäna pengar då det var oftast mindre platser. Vi står med packad buss här och blivit blåsta på ett gig. Kan vi komma och lira? Ja, men ni får inget betalt. Så var det någon snubbe som gick omkring med en keps. För folk satt ju liksom runt i lokalen så här. Och han gick omkring med en keps där, så kom han fram efteråt. Här har ni gage, sa han. Så vi fick skramla ihop 200 spänn och en skruvmejsel. Första replokalen var i SLs bergrum under en parkering på Brommaplan. Men det skulle snart bli bättre. Via kontakter så fick de en bättre lokal i Rinkeby. 60 kvadrat med en bra varuhiss. Och det var så fantastiskt mycket bättre än alla lokaler vi hade haft tidigare. Liksom. Det var ju verkligen gamla källare och fuktigt och det rann vatten efter väggarna där i Brommaplan. Liksom. Efter en tid så fick de en spelning på en raggarklubb och då byttes namnet till Twistin' Hippie Killers and the Hell Rocking Mashed Potato Stampers. Och därmed fick vi Sveriges längsta affischer. Men det var lite långt namn så vi svängde om till The Boppers. Och det bildade vi 1977. Jag vet, vi satt hemma i Misches lägenhet i Hässelbygård vid hans köksbord och liksom bara skicka namn på varandra. Då var vi ju hela gänget samlade liksom. I en massa gamla rocklåtar så finns ju det här Boppin med. Boppin at the High School High, Boppin the Blues med Carl Perkins. Och då kom Boppers, The Boppers upp. Första officiella spelningen som Boppers gjorde ägde rum på Hässelby strandbad påskafton 1977. Det var stort att spela här. Och vi var så stolta över att vårt namn är Boppers. Ja, vi heter Boppers. Vi heter The Boppers, svarar vi. Ja, men jag fixar affischer och sånt där. Ni lirar på påskafton här nere då. Men när vi kom hit, då satt en affisch uppe som ägaren hade gjort själv. Och då stod det The Five Boppers. Det såg inte alls ut som en rock'n'roll-band. Det såg inte, vad fan är det här för något? Och vi kände oss som en trapetsgrupp plötsligt. Det var inte alls lika läckert. Men det var coolt att lira här. Och nu behövde de en saxofonist. Då satte de ut en annons. Och då svarade en kille vid namn John Barry. På luren, jag tror hem till Mische och säger så här: Hi, my name is John Barry. I'm from England. I saw your advertising in the music shop. John Barry kom från Indien med sin svenska fru som var gravid och han hade då inte spelat saxofon på flera år. De fick bidrag till en soffa men John köpte en saxofon istället. Vi åker omkring en gammal Dodge Dart på den tiden. Och du vet, vi bakåtkammade och
skinnjackor och allt det där. Och så åker vi bort till Hässelbygård tunnelbanestation. Går in i hallen och står där och så börjar rulltrappan gå så här. Och då ser vi i rulltrappan kommer det först ett par tofflor, ett par vita brallor, ett saxfodral, en vitklädd snubbe med Hare Krishna-tofs. Och det där är alltså John Barry, tänker vi. Och så säger vi drar. Men i bilen så ångrar de sig och tänker att de måste väl ge honom en chans. De vänder om och hämtar upp honom. Dessutom var han hård vegetarian liksom. Och vi bodde ju på hamburgerhak då på den tiden. Liksom. Så att allting var en fantastisk krock sådär som det kan bli. Och då spelade vi runt på nationerna och på lite ställen runt om Stockholm mest. Och sen levde en del på Ekstubbens motorgård ute i Flaten. På motorgården gick det så vilt till en kväll när det bröt ut ett stort tjejslagsmål. Det blev helt enkelt för mycket för John Barry. Och mitt i det här gigget så säger John bara så här: nej, jag har fru och barn nu liksom. Jag vill inte vara med om det här. Det här är för bråkigt liksom. Jag drar. Det var den tidigare Hepstars-medlemmen Lelle Hegland som först upptäckte bandet och ordnade en hel del spelningar åt dem. Så han undrade vad vi var för några som ringde runt på Ekstubben och massa ställen och sådär. Så att en dag så hörde han av sig till oss och ringde liksom och sa: tjena, Lelle. Vill ni ha ett jobb på Postiljonen, dansrestaurangen i Farsta? Ja, för fan, sa vi. Han hade ju märkt då att vi var inne på hans revir. Och vi hade ju ingen bokare då. Nu kom Lasse Westerberg och Ingmars bror Ville Wallén in i bandet. Eftersom Kenta och Jürgen spelade i andra band som de inte kunde lämna. När vi höll på och repeterade ute i Rinkeby bowlinghall där, så kom ett skivbolag ner liksom, helt plötsligt bara och lyssnade och sa: ja, vad skulle ni säga om att lira in en platta då? Och det var ju liksom, va? Oj. Då hade vi valt det här bolaget som där skivbolagsdelen sa så här: ja men grabbar, om ni skriver på här, då kan ni gå in i studion redan imorgon. Första skivan spelades in i Parkstudio söder om Stockholm. Här kunde vi lira in till exempel Ram-a-lam, ding-dong, Ram-a-lam, ding-ding-dong. Det var en oerhörd känsla att liksom vi har lirat de här låtarna och så går man in och spelar in alltihopa, går ut i kontrollrummet och lyssnar och bara så här: jaha, är det så här vi låter? Dum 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 dum. Och vi höll på att jobba dygnet runt alltså, så att vi sov här inne i kontrollrummet på nätterna liksom. Det blev skivkontrakt med Sound of Scandinavia och första skivan hette Number One och såldes i hela 480 000 exemplar. Ja, det var väl ungefär så här det började för typ 40 år sedan. Vi snackade med några kompisar nere i Hässelby motorklubb. För vi ville ju ha några bilar med på det här omslaget. Och då snackade vi med en Loppan och Semper som skulle komma med varsin bil. Och då visade det sig att Semper fick problem med sin bil, så att på vägen till fotograferingen så skulle vi plocka upp några grejer i replokalen i Rinkeby. Så glider vi upp till den här korsningen i Rinkeby och bredvid oss kommer upp en packad 55 med en präst i. Och han skulle på dejt. Och vi vevar ner rutan liksom och tjena, vill du vara med på en fotografering för en rockplatta? Och då sa han så här: ja, det låter trevligt. Jag ska egentligen på en picknick med min flickvän, men vi kan väl hänga med. Pretty woman,
De är som utsläppta från en ungdomsgård, bommad sedan 1958. Boppers är klädda som 1958, rör sig som 1958, ser ut som 1958 och framförallt låter som 1958. Ja, det skrev Sten Berglind i Expressen den 15 november 1978. Jag jobbade på Expressen när Boppers kom och då åkte jag ut och skrev en första artikel i Expressen om Boppers. Jag tror det var den första riktiga stora artikeln om Boppers. Jag kommer inte ihåg var de spelade någonstans. Men jag blev totalt tagen av hur otroligt bra de var. Jag hade aldrig trott att en svensk grupp i slutet på 70-talet skulle kunna återskapa den musik som fanns på 50-talet. Så otroligt bra som de gjorde det med sin stämsång. De var ju helt fantastiska. Och sen 1979 och 80 då åkte de ut i svenska folkparkerna. Och de slog ju alla rekord som överhuvudtaget fanns. I varenda park alltså. Snoddas, som många kommer ihåg. Han hade ju många av de här rekorden med Hadrian Hadera en gång i världen. Men Boppers, de slog alla hans rekord också. Och den stämningen som var ute i landet då, den var helt hysteriska. A new romance, no more sorrow, but that's the chance you gotta take. En dröm liksom som gick i uppfyllelse. Men sen var det ju så här, jag hade aldrig varit i en folkpark någon gång. Jag visste inte vad det var för något. Det fanns ingen folkpark i närheten av Hässelby där jag kommer ifrån liksom. Ja, nu gungade det i varenda folkpark runt om i Sverige och de inspirerade många artister. Vi var förband i Teleborgshallen i Växjö 1980. Vi hade ett jättefult Ludwig-trumset som var reggae-färgat och Boppers var gigantiska. Alltså när vi var så gamla så vi kom på att vi skulle starta ett band. Det var när vi gick i 6:an. Då lyssnade vi mycket på Boppers. Så att Boppers var en inspirationskälla när vi körde igång. Boppers kommer ju vara de största. När jag växte upp i Orsa på 70-talet så fanns det ett band som hette The Brillcrems som var ett hopplock av massa olika människor under ledning av vår ständiga musikhandlare i Orsa som heter Pelle Klocka. Och vid ett tillfälle där så var vi faktiskt förband på Moraparken till en kringresande orkester vid namn Boppers. Och det var väldigt stort för oss att för då hade verkligen Boppers slagit igenom och ja, det var riktigt kul alltså. Det var precis samma style på musiken kan man säga. Vi hade alla, tro det eller ej, men jag hade också brylkräm i håret på den tiden. Det har jag slutat med nu. Det kliar så hemskt. Liksom förälskade i det här 50-tals grejen redan på grund av Gänget och jag. Så om jag inte minns helt fel så kör de Happy Days på första plattan Number One. Det satt liksom ihop och hela den här stilen så kommer jag ihåg att man kollade på baksidan hur gamla de var. Lasse Westerberg var bara 19 och de andra var 21 och så här. Och så undrar man alltid vad den här som var allt i allo var för någonting. Och sen var man ju så pass lite så man gick ju att fantisera vem man skulle vilja vara av dem liksom. Jag har alltid fått den här frågan att vad fasiken gjorde du när du var med Boppers? Ja, man var ju, blev vi kallade för allt i allo. Jag fixade ljudet, jag bokade, jag tog hand om pengarna. Jag såg till så att allting funkade. Och den spindeln i nätet helt enkelt. Men jag var ju med på skivinspelningar. Jag har aldrig spelat någonting, men jag var ändå den 6:e medlemmen. All right, på trummor har vi Ville Wallén. Yeah! På gitarr, Willes bror Ingmar Wallén. Hey! På bas, Peter Jeselski. Rocking piano, Lasse Westerberg. Jag
själv heter Mats Lager och han spelar bop-in-gitarr. The Bopper. Vi var och köpte instrumenten uppe på Götgatan på Soundside hette det. Och då köpte vi allting på krita. Och så fick jag hålla i pengarna och betala in alla pengarna. Om inte jag hade gjort det så tror jag inte Boppers hade existerat. Boppers enormt hårda turnerande och flängande runt om i Sverige och andra länder gjorde ju att det blev ett ganska intensivt festande för bandet. Och det blev ofta sena hotellnätter. Skivbolaget SOS Recording, Sound of Scandinavia som de hette, de hade snackat ihop sig med EMA om att inför den här sommarturnén så borde vi skicka iväg bandet och vila upp sig, för det här blir mycket gig. Så skickar de på något bra ställe där de får vila upp sig. Ja, så vi hamnar på Klubb 33 på Mallis. Och det var ingen direkt lugn uppladdning inför den här sommarturnén, utan det var ju liksom party dygnet runt. Boppers är ju verkligen olika, medlemmarna är ju verkligen olika personligheter. Allt ifrån den säkra, trygga Matte till den, vad ska man säga, Spelevinken Ville på den tiden som spelade trummor när jag började åka med dem. Ingmar som är mera fundersam och Peter som bara var galen just då. Vi var ju ganska lite stökiga killar så här, från Hässelby och Västertorp och Hagsätra. Som hade liksom, det hade ju kunnat gått lite snett också liksom. Det gjorde det för en del kompisar liksom. Och våran räddning var egentligen att vi lirade och höll på med det liksom. Gick in så hårt för det. Sen så höll vi på att träna skivstång jäms med allt det andra som vi höll på med liksom. Och vi var ute jämt och rulla liksom, runt om hela Sverige. Och då hann vi inte träna riktigt liksom. Men vi försökte ändå. Vi hade med oss skivstänger och det i turnébullen. Det var inte alla som var skitglada utav det, eftersom vi hade bärhjälp ibland när vi kom till folkparkerna och så här. Och det första som måste ut var 300 kilo vikter och skivstänger och bänkpressar och lite grejer. Ja, det var helt hysteriskt. Det var en rolig tid liksom. Tillbringade 14 dygn i våran turnébuss och jag kan tala om att där luktar det inte speciellt gott. Det var svettiga scenkläder, det var korv och det var pilsner och vi satt och rökte i den där jävla bussen och det var bara rock'n'roll hela tiden. Men jag ångrar inte en sekund av vad jag har gjort. Det har varit skitroligt. Det här är alltså The Boppers. Det är ett nytt Stockholmsband som diggar att göra 50-talsmusik och som gör det bra också. De gör det utan att driva med det faktiskt. De gör det på ärligt och äkta. Nästa skiva hette Keep on Boppin' och den sålde lika bra. Att sälja nästan 1 miljon skivor med 50-talsmusik i slutet på 70-talet, det var helt fantastiskt. Även om man kunde rida på den nostalgivåg som då svepte över världen. Min favorit är faktiskt andra plattan, om jag får säga det själv. Där tycker jag de når sin peak. Rock'n'roll is good for your soul och Pretty Little Angel Eyes. TikTok inte att förglömma med brorsan där, trumbrorsan på sång. Det byggde ju på stämsång och framför allt sångare
alltså, som kunde göra leadsångerna. Och det var både Peter, Matte och jag som var leadsångare. Och vi kunde ju liksom göra i princip all sorts doo-wop. Ingenting slår väl sommaren 1979 med Boppers. Då gjorde vi 124 spelningar på 3 månader. Jag är fortfarande trött. Det kunde vara både 3 och 4 gig om dagen. Plus att det var eller poliseskott emellan parkerna för att vi skulle hinna. Ja, nu gjorde Boppers otroligt många spelningar och runt 4-5 tusen mil på vägarna. Och inte bara vanlig poliseskort utan även helikoptrar fick användas. Man började med en lunchspelning någonstans. Sen fortsatte man några mil, satte upp på ett lastbilsflak någonstans vid något köpcentrum eller något sånt där. Och så fortsatte man till en folkpark och började spela någonstans vid 10-11 på kvällen. Så det var långa dagar och många spelningar. Efter några hektiska år med turnerande så tröttnade pianisten Lasse Westerberg och hoppade av för att göra en egen solokarriär inom klassisk musik. Jag tröttnade på allt turnerande. För mig blev det jobbigt. Det kändes rätt att hoppa av, även om jag bara ångrat det flera gånger. Boppers hittade ingen passande ersättare utan spelade vidare som kvartett. När Boppers turnerade i Finland fick svensk polis komma över för att hämta svenska flickor som rymt över Östersjön för att se sina favoriter. Helt hysteriskt. Det var alltså, man kunde ju inte fatta det riktigt. Men jag menar, som sagt, vi har alltid givit järnet på scen och sådär, så att det blev liksom man gav någonting och så fick man tillbaka det. Det var man inte van vid, att det studsade tillbaka så på det sättet. Rock'n'roll is good for the soul. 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 Rock, rock, rock. Boppers stora publik blev raggarna. Raggarkulturen inspirerades starkt av den amerikanska rock'n'roll-kulturen med stora bilar som bredde ut sig under 50-talet. I stora begagnade amerikanska vrålåk åker motorburen ungdom raggare runt. Det är skinnknuttarna som har bytt hojen mot en bil för att lättare kunna ragga brudar. Radions Lars-Gunnar Björklund är ute på stan och träffar några Stockholmsraggare. Man skaffar ett check, alltså någonstans var som helst, som någon fik, och sen så sticker man iväg ut, alltså sen så vill man ju inte se henne någon mer. Hej då, klart någon gång sen igen. Vad säger checken? Det är samma klass. Är det? Ja, de är ute, de är för regn. Vad fan, annars springer på Kungsgatan och jagar till de kommer hem. Sen första gigget på Hässelby strandbad, påskafton 1977, har de sålt över 2 miljoner skivor och turnerat i Skandinavien, Europa och Japan. Deras låt Do That Boppin' Jive blev listetta i Japan. I kejsardömet Japan har tidningarna i undergiven beundran noterat att Boppers varit inbjudna att spela och sjunga för det svenska kungaparet, och man har också imponerats av att till och med den svenska ambassadören Bengt Odevall deltagit i matchningen av den här gruppen och varit med vid den första stora presskonferensen, där han bland annat då konstaterade att vid sidan av världsberömda svenskar som Ingemar Stenmark, Björn Borg och ABBA så finns nu också Boppers som en krona på verket, som han sa. Ja, det var skithäftigt. Och så kommer vi in i tullen. Och så tittar de här tullsnubbarna på oss liksom. Och så ser de jackorna så här. Och så här, nu ska vi se, Boppers Japanese Tour står det. Och så de börjar ju fråga efter arbetstillstånd.
Det hade väl inte kanske skivbolaget tänkt på riktigt att fixa liksom. Så att vi fick ju, vi kunde aldrig träffa den här välkomstkommittén som stod där utanför flygplatsen, utan vi gick med beväpnade vakter till ett närmaste flygplatshotell. Fick hoppa in där i något rum och vänta till dagen efter, du vet. Det här var väl en succéturné tycker jag man har förstått? Ja, minst sagt. Ja, absolut. Höjdarturné. Vad var den största framgången? Det tror jag var det där tv-programmet vi gjorde. Let's Go Young. Let's Go Young. Som gick ut till alltså hela Japan. 120 miljoner invånare i Japan. Så att vi hade ju en jättepublik där redan när vi kom dit liksom. De har ju en gata där i Tokyo som man stänger av varje söndag. Som blir som en ungdomsgård. Och där kommer alla de här olika gängen liksom med varsin bergsprängare och står och dansar på den här. Det är en fyrfilig motorväg som man stänger av. Det var en helt fantastisk upplevelse. Vi fick en låt ifrån England som heter Angela. Och det här fick ju skivbolagsdirektören i Japan nys om. Så han kom över hit och hjälpte mig att sjunga på japanska helt enkelt. Inte fan vet jag sjöng om, men det var ett mjukt fint språk. En grej som jag minns speciellt, det var att vi blev tilldelade varsitt skyltfönster med våra namn ovanför. Det stod Peter, Matte, Ville och Ingmar. Och så fick vi stå i de där skyltfönsterna som skyltdockor och folk gick och tittade på oss. Och, ja, vi kände oss som schimpanser i en bur alltså. Ville Wallén hoppade av 1982 och då kom Kenneth Björnlund tillbaka som trummis i bandet igen. Och sen var jag faktiskt första trumslagaren i Boppers innan Ville tog över. Jag kanske var med första 5-10 spelningarna. Sen gjorde jag annat, spelade annat. Sen ville de att jag skulle hoppa in och vicka 81-82 och sen blev jag fast. Boppers karriär hade ju gått spikrakt uppåt sedan starten. Men en bit in på 80-talet blev det lågkonjunktur för bandet. Andra musiktrender hade tagit över. Gruppen gjorde nu en dipp och fick några verkliga hundår. De stora scenerna byttes till småställen och ibland inte mer än 50 personer i publiken. Vi hade ju liksom harvat igenom 80-talet och ett av de här turnéminnena är ju faktiskt när vi lirar på Battes grill nere i Tidaholm. Och det är nog den minsta publiken vi har lirat för då var vi 25 pers och det var inklusive oss i bandet alltså. De försvann ju, det tror jag först hand berodde på att det var för få bra originallåtar. Och då försvinner man ju alltid. Alltså du klarar inte på bara ett sound utan du måste ha något nytt. Man hade ju en relativt kort superperiod av en fanbase. Sen så blev det väl lite körigare sen, men varför de dippade då, det är ju på grund av att låtarna kom inte. Det är alltid så med popularitet att rätt låt, då lever gruppen. Fel låtar, då dör gruppen. Det var en konstig känsla naturligtvis, för hur den var så man blev lite bortskämd faktiskt med jobben och det och alltid hänga ute och sådär va. Eftersom när Boppers började gick allt så otroligt fort liksom. Så att, det var ju där någonstans som vi började riktigt så här tajta ihop och börja liksom tajta ihop bandet. Så att det var nyttiga, på något sätt var det ganska nyttiga hundår så här. Jo, det var man det. ser efteråt. Men det var kämpigt som fan alltså. Att få jättestora hits och sen följa upp det med ytterligare nya stora hits och ytterligare, det blir ett tag att det dippar och sen så kommer det tillbaka och det har de ju gjort så att säga. De har sin publik och som sagt var dippar och så, det får alla artister. Det är ett tecken på också att man faktiskt har fått hålla på länge då om man får gå igenom ups and downs och ups and downs och ups and downs.
Men 1989, då Ola Håkansson jobbade ihop med Jerry Williams och skulle sätta upp en show på Hamburger Börs, så hände något. Jo, Jerry Williams som jag jobbade med då skulle göra en show på Börsen. Och han brukade ju ha tjejer som stod bakom och sjöng på han brukade ha svarta tjejer som körade åt honom. Men där stod nog i hans bok också. Och då kom jag upp med idén att varför inte killar istället den här gången? Det skulle vara intressant. Och den typen av musik som han kör då, där låg Boppers nära. Så det vore intressant att ha Boppers som bakgrundssångare och köra stämmer till Jerry på Börsen. Det var så det började egentligen. Och då skrev jag en låt som hette Kissing in the Moonlight som ingick i den här showen. Och då gav vi ut den sen på singel. Så det var mötet med Boppers. Nu blev Boppers heta igen och denna skiva som hette The Boppers sålde över 300 000 exemplar. Och bandet gjorde 167 föreställningar samt tv-inspelning och liveskiva. På denna skiva kom också That's alright with you. That's alright, mama. Almost anyone you do. That's alright. That's alright. That's alright. That's alright. Oh, that's alright now, mama. Boppers låg nu på turné i stort sett hela tiden, från 1989 till 1993. Och fick nu samarbeta med många kända artister från hela världen. Och en av de tyngre korten är Chuck Berry. Vi trodde ju det skulle vara hela bandet som spelade med Chuck Berry. Men det var ju bara trummisen och jag och en pianist. Och han var ju speciell då, så att vi gick upp på scen. Och Chuck Berry kom upp och hälsade bara så här: Hi, I'm Chuck. Hi, I'm Kenneth. Nice to meet you. Och sen säger jag någonting till publiken. Jag tror han hälsar på dem eller någonting. Och jag visste inget. Jag stod där med basen. Jag visste ingen tonart. Inte vilken låt det var. Ingenting. Och sen hör jag bara hur han räknar in. 1, 2, 3. Och sen kör han igång. Vi visste ingenting. Och sen var det bara att åka. Och så där var det 4 konserter. Det enda gången han sa någonting sen på scen till mig, då han kom fram och viskade lite: Okej, Kenneth, let's go Jamaica. Då ska vi köra lite Smålands bolero liksom så. Det finns inte många platser som de inte uppträtt på. Och med sin karisma med 50-tal och stämsång har de fått hela svenska folket att rocka loss till deras musik. Get so hard, we should try to beat by your proof. Under the wall, somebody see, yeah. On the blanket with my baby, swear I'll be. Det blev tufft att hålla ihop bandet. När de gjorde albumet Tempted så blev det hårt tryck efter succéerna med de föregående plattorna. Det var många viljor inblandade och de var inte speciellt överens. Vi började tycka olika, så pass olika så att man inte kunde liksom hålla... Det gick inte att komma överens längre. Samtidigt så brann de ju för att göra den här plattan. Men när den var klar så blev turbulensen i bandet för stor. De var väldigt splittrade och ville olika. Peter gick sin egen väg och valde att hoppa av. Han slutade i Boppers 1993. Ja, det var tungt att sluta, men jag kände väl då att det var enda alternativet jag kunde göra. Så att det var bara tacka för sig och hoppa. Han kände väl att han hade gjort sitt. Han ville gå sin egen väg. Han kände sig trygg i det. Och det ser vi ju idag. Resultatet av det. Det tyckte jag tyckte det var strångt gjort. Och det är ju ingen tvekan om att han var en stor tillgång för Boppers. Hans sång var ju väldigt bra. Det är ju han som är
A Teenager in Love, som är en Dion och Belmonts låt. Det var ju Peter Jezewski. Why must I be a teenager in love? One day I feel so happy. Peter rockade vidare i lite olika uppställningar, som Peter and the Chiefs tillsammans med Pelle Karlsson, som han tog med sig från Boppers. Han körde olika krogshower med mera, och tillsammans med Anneli Strand så startade han en 50-talsshow som döptes till Beboppeluba. Det har frågats ibland om varför en del av Boppers liksom splittrades upp och så här, varför folk har klivit av och gör egna sologrejer och sånt där. Och men det är ju sånt som händer på vägen, och allting blir inte alltid som förut liksom. Men vad det gäller Peter där, så var det ju så att vi drev åt olika håll liksom musikaliskt, och sen har det visat sig att vi drev åt olika håll på alla möjliga sätt liksom. Så att det är som det är där. Nu fick bandet göra ett uppehåll, men efter några månader så kom Mats Gaffa Karlsson och Surjo Benisch med i bandet, så nu kunde de köra vidare igen. Nästa skiva hette Back on Track, och där var Micke Stenberg med på sång och gitarr. Och sen har skivsläppen avlöst varandra, och de har inga tankar på att sluta. Och det är inga konstigheter, det är bara ut och lira egentligen. Sätta sig i bullen och åka. Vi är ju fortfarande, Boppers har alltid och kommer att vara liksom ett liveband som är ute och lirar live för publiken. Efter fältartistspelningar i Kosovo så kom de i kontakt med Markoolio, och de gjorde låten Rocka på, som blev en stor hit när den kom. Rocka på, som den heter, hade ju fullständigt slagit ner som en bomb på radiostationerna, och det är ju Markoolio och The Boppers, alltså den krocken var ju fantastisk. I samband med Boppers 25-årsjubileum så återförenades alla originalboppare och nuvarande medlemmar för ett sista rörande framträdande i TV4s Bingolotto. Good night sweetheart, well it's time to go. Good night sweetheart, well it's time to go. Jubileums-CD:n 25 Years Still Boppin blev ännu en guldskiva, och samtidigt så hade Jerry Williams en rockmusikal i Stockholm och Göteborg, och Jerka-produktionen kontaktade då Boppers. Och det tackade vi ja till, förstås. Det lät ju jävligt kul, och vi har ju alltid gillat Jerry, och han har varit alltid liksom gett oss en knuff i ryggen på våran Boppers resa sådär. Du vet, alltså publiken på Göta Lejon, alltså det var ju rock'n'roll, va, och fan, folk försökte ju att sitta ner, men det gick inte, så i slutet av giggen då stod hela publiken upp och twistade i stolarna liksom. Det var fantastiskt, och det här fortsatte liksom under alla de här olika Jerry-showerna som vi var med på liksom. Under Jerka-perioden i Göteborg 2003 fick Boppers ett sorgligt besked, då gamla trummisen Ville Wallén avled, endast 45 år gammal. Alltså vi åkte ner till Götet där, och då stod det på löpsedlarna, så stod det Boppers trummis död. Kenta, våran nuvarande trummis, hans släktingar och vänner och så blev ju jätteupprörda och trodde att det var han som hade gått bort liksom. Och så jag var ju tvungen att ringa mina barn och min fru och släktingar, och morsan levde på den tiden, och säga att bry inte om tidningarna, det stämmer inte. Det är Ville som har gått bort, tyvärr. Så men det var jättejobbigt för alla. Särskilt för Ingmar naturligtvis. Sen ringde tidningen upp Kenta Björnlund
började fråga om Ville då och sådär. Och då sa Kent att det här ska inte ni prata med mig om, utan kontakta hans brorsa. Det gjorde de. Han har blivit bara 45 år alltså. Nej. Så det var ju tragiskt. Väldigt, väldigt tragiskt. Ja, pumpen sa upp sig liksom. Det bara sluta slå. En sån enorm framgångssaga har också ett pris. Och som för många killar blir det lätt att man fastnar i massa dumheter. Det blev för mycket av allt det goda för Ville. Kroppen orkade helt enkelt inte mer. Boppers har genom åren bytt lite bandmedlemmar och några har kommit och gått. Men Matte och Ingmar har lyckats hålla ihop bandet och hela tiden förnyat med låtar som gör att de har sin trogna publik. De turnerar år efter år och visst är det så att de har fört doo-wop-musiken vidare. Jag älskar Boppers. Jag har varit med i 40 år, lika länge som dem. Jag såg dem första gången 1978 på Fyrisbadet i Uppsala. No, I said, do you wanna sing with me? Oh, my mouth, papa, oh, my mouth, oh, my mouth, oh, my mouth, oh, my mouth, oh, my mouth. Det måste ju vara att man har hört det hemma när mina föräldrar spelat det. Så det var nog där man hörde det från början. Sen tycker jag också att de har släppt musik genom åren som har ändå varit uppdaterad och haft lite moderna snitt sådär, men de har ändå behållit en schysst retro-vibe hela tiden. De är folkkära, tidlösa och helt fantastiska. Please just send me far away, for I heard the one I love said goodbye. Well, don't you know about the bird? Everybody knows that the bird is good. Surfing on. Det är musik som har funkat i alla tider liksom, och vi menar det när vi spelar det. Det är folk som kommer och går och Boppers är någon slags institution. Jag tror vi är ett fotbollslag faktiskt. Ja, men Five Boppers. Ja. Nej men det är fortfarande otroligt kul liksom, och vi har fått, det är så kul att det har kommit in så mycket unga människor och unga musiker liksom i bandet, och man lär sig av dem och de lär sig av oss, och man liksom jättenyttigt. Ja. Boppers fortfarande är så populära är inte konstigt. För det första är de asbra, och så har de ju dessutom sitt eget sound. Man hör direkt att det är de. De har turnéstories hela tiden och de har hur många som helst i bakfickan. Jag tycker de ska skriva en bok. Jag tror de kommer hålla på tills de inte kan ta sig upp på scenen själva, eller så får de kanske fortsätter då också. Färdtjänst.
Det finns inget slut tror jag. De kör så länge de pallar. Good night. Man kan inte få ett bättre avslut. En sväng till! Kom igen nu då! Det är inte konstigt att boppers kallas Sveriges doo-wop-kungar. De har boppat i över 40 år och de kör vidare med sin stil, där allt handlar om att vara rock'n'roll. I hate to leave you, I really must say. So good night, sweetheart. Good night. Tack ska ni ha!